2024 har precis börjat och vi vill passa på att hälsa alla våra tittare välkomna. Du hoppas jag att 2024 blir ett bättre år än 2023 som vi har precis lämnat. Vi från Lokal-TV Uddevalla och Lokal-TV TV2 Stad har jobbat med väldigt många program. Och här i dagarna så bytte vi. Och jag hoppas att under 2024 att vi kommer att göra många fler nya program. Jag riktar mig speciellt till dig som har en förening eller som har ett bolag. Ni är välkomna att höra av er till oss på Lokal-TV så kan vi göra program som berättar om era verksamheter som då kan vara föreningar eller företag. Ni är hjärtligt välkomna att höra av er till mig. Min information kommer synas längst ner där ni kan höra av er och ni kan också ringa mig. Ni är hjärtligt välkomna och jag önskar återigen ett gott fortsatt 2024. Välkomna!